Ja, nu förbereder vi oss för strid. Det är första gången och det är lite spännande. Vi ska överfalla Tordenskölds skepp och mannar. Och vi har öppnat alla våra kanonluckor och laddat alla kanoner. Och här kommer det att smälla. Det var så det gick till ursprungligen också. Extremt mycket varmare att jobba i de här kläderna. I yllekavajen. Väldigt, väldigt varmt. Vi har ju fått order om att vi ska kläda ner dem så mycket vi kan. Så att det ska ju patineras, som det så fint heter. Alltså vi sköt ju så att, men ändå fick vi stryka flagg, det jag förstår inte det. Vi fick ju in några riktiga fullträffar alltså. Vi fick order upp från att stryka flagg, det hade vi aldrig gjort egentligen, men nu gjorde vi det. Vi tar dem när de kom till Göteborg, då jäklar, då smäller det alltså. Danskarna är lite galna. Ja, det roligaste är ju att alla är så engagerade och är utklädda. Och även barn som kommer in här. Jättemånga går runt i 1700-tals kläder. Så det känns på riktigt. Ja, de dansade lite här utanför tältet. Det varit lite drag. De marscherar förbi då och då. Och sen är de ju skjutgalna också. Så det smäller ju ganska. Så det som är lite unikt nu är att vi kommer in med skeppet i en historisk miljö. Det känns som vi kompletterar dem på ett sätt och de kompletterar oss också på ett bra sätt. Så är det ju sån här, så svenskar de tävlar ju varje gång. Det må I leva med. Nu ska vi ju igång med det stora sjöslag som pågår i havnen här. Nu ska vi fånga en vind som ska ta oss upp över Kattegat till Sandefjord i Norge. Och jag gissar att det är väl något festivalliknande där också. Och det är väl säkert så att man skjuter på svenskar även där. Och så får vi skjuta tillbaka på dem också.